Jabal Qvinn, Hassan Imalayan och Salah Kassir tillhör rebellerna i det pågående inbördeskriget. De är här för att mörda någon. Är vi fara eller? Jag har hört att du är mannen om man behöver bra grejer. För jag vet att sätt jobba för snuten. Klipper honom i samma sekund. Du kände igen kvinnan som klev ur, eller hur? Vi jobbade ihop för en massa år sedan. Du kommer få en kula i huvudet i tjetjensk maffia.